Himlen bjuder på ett fantastiskt ljusspel här i Kiruna. Det är nog sol där längst borta i fjällvärlden och sen är det sol bakom de här molnen också. Solen står fortfarande högt. Det är ju midnattssol sen så länge. På väg tillbaka till vårt hotell. Vi har varit först ätit och sen handlat lite. På Coop, på Lappvägen faktiskt. Ska vi se om vi hittar vårt hotell till fots från ett annat håll. Den här gången kommer vi med bil från en annan riktning. Och här borta kan man se Gruvberget. Och Hjalmar Lundboms väg. Ska vi gå mot den här kåtan här? Undrar vem som bor i den. Och då tänkte jag avsluta den här filmen med att zooma in dels vårt hotell och även Gruvberget.